Det finns mängder av tjänster för interaktivitet och samarbete på nätet. En del av de här samarbetstjänsterna kan vara väldigt användbara för studenter som ska planera ett arbete, ett projekt eller en text tillsammans. Andra är användbara i klassrummet därför att de tillåter att flera kan vara direkt aktiva i skrivandet. Vi börjar med att titta på en tjänst som heter Meeting Words. Meeting Words har fördelen att man på några sekunder är igång och skriver i ett gemensamt dokument eftersom det inte kräver någon inloggning. En person startar ett nytt dokument genom ett enda klick och delar sedan med sig av länken till de andra och sen är man igång och skriver tillsammans. I Google Drive kan man samarbeta i ett antal olika typer av dokument. Funktionerna är många, men det är ändå enkelt att förstå. En av de mer användbara funktionerna är formulär. Det är ett makalöst bra verktyg för att samla in svarsdata i ett kalkylblad. Och Google Dokument fungerar bäst om de som samarbetar har varsitt Google-konto. Trello är ett fantastiskt verktyg för att samarbeta kring en planering. Ni sätter upp rubriker och lägger till anteckningar som block under dem. Sen går det att sortera om blocken för att få struktur, lägga till kom ihåg-listor, lägga in bilder, tilldela uppgifter eller sätta slutdatum för en viss sak. Det praktiska med Trello är att det fungerar precis lika bra med en app i mobilen och att de ändringar som gjorts på det ena stället automatiskt uppdateras på det andra. Tänk på sådana där övningar där man brainstormar genom att skriva ner sina idéer på post-it-lappar och sätta upp dem. Padlet kan användas till den typen av övningar. Dessutom kan ni lägga in foton, filmer och länkar till dokument i lapparna och alla i gruppen kan hjälpas åt att sortera om för att strukturera och kategorisera. Trisider beskriver sig som en tjänst för socialt röstande. Det går ett steg till förbi de vanliga omröstningstjänsterna. Du skapar en Trisition genom att lägga in den fråga som ska diskuteras. Alla deltagare kan sedan lägga in egna förslag och efterhand som förslagen kommer upp kan deltagarna även argumentera för eller emot förslagen och när de tycker de har tillräckligt underlag kan de rösta. På Quizlet kan studenter göra sina egna övningar för att hjälpa varandra att memorera ord och begrepp. Det finns flera olika sätt att träna på övningarna och en stor fördel är att det finns en inbyggd talsyntes för flera språk, inklusive svenska. Och Quizlet är gratis. Det är faktiskt så att alla samarbeten vi har presenterat här går att använda gratis. Jag tänkte precis, alla är ju gratis. Mm. Och ibland behöver man inte ens registrera ett konto utan kan sätta igång och samarbeta med en gång. Kan man? Jättebra!